Välkommen hem till oss. All right, så här bor alltså vi. Vi har bott här, inte riktigt ett halvår drygt. Stort eko. Vi jobbar fortfarande på inredningen, så det finns lite att göra. American size är liksom, ju större ju bättre. Men än så länge trivs vi bra. Eller hur, Iris? Vad tycker du? Vad är det bästa med vårt hus? Du tycker ju köket. Ja, jag älskar köknet. Jag bruger rigtig meget tid där. Så för mig är det viktigt att köknet det spelar. Vi har också lige fået renoveret det, och jag synes det blev riktigt godt. Bra, och du ska se också hennes ordning och reda. Det måste jag visa sen, för det är liksom... Ja. Det är riktigt... Der styr på tingene. Det är styr på tingene, ja. Det är måske en meget godt match. Ja. All mat skulle jag nog säga. Ja. Laga någonting? Jamen, jag förstår inte, fordi Hanna, du är faktiskt dygtig till att laga mat, men... Jag gör svensk taco. Ja, svensk taco. Jag har också fått... Bananpannkakor. Ja. Det är ungefär där slutar min skillset i köket. Du kan steka kylling och sånt. Jag kan grillen, den klarar jag av att hantera. Två väldigt amerikanska saker man noterar när man kommer in här. Nummer ett är ju antal tv-apparater. Hur många tv-apparater har ni i huset? Det är svårt att hålla reda på det. Vad är det? 8? Ja. Vi har ju 6 sovrum eller 5 sovrum. Och alla har ju en tv-apparat. 5 sovrum. 5 sovrum med 5. Alltså det är 5 tv-apparater där. Sen har vi en i gymmet, en i Ja, det är 8 tror jag. Vi kommer upp i 8. Men det är... Nej, vi har också utanför. Ja, utanför också. 9. Ja, 9 tv-apparater. Jag vill faktiskt säga det är nog mest min skyld. Fordi Markus, som efter jeg mødte Markus, der havde han ikke noget tv i soveværelset. Jeg var sådan, hvad? Det har vi da altid. Så nu är det alltså tv i alla soveværelser. TV överallt. TV överallt. Och vet jag som har varit där alltså på en del hockey, till och med SHL-hockey från Sverige. Vad tycker du om svensk hockey på tv? Svensk hockey, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg prøver stadig at følge lidt med, og jeg ved, Markus han kender en del inden for hockeyverdenen, men så meget har jeg heller ikke styr på det. Men jeg synes, det er enormt hyggeligt at gå med til de forskellige kampe. Vi har både været til nogle forskellige i Sverige og her i USA. Men ja, jeg er også imponeret over, at Markus kan koncentrere sig, fordi der er jo hockey i baggrunden lige nu. Jamen, jeg siger jo til mig selv, at Markus også elsker organisering, så hvis han nu har lyst til at lave mad, så kan han jo for eksempel gå i vores krydderiskuffe. Og desværre var der jo ikke plads nok her til vores salt og peber. Så vi har selvfølgelig også 15 forskellige salte og 5 forskellige peber, alt efter hvad man har lyst til at lave. For mig er det bare rart, at der er ting har sin plads, og det er det samme, når det kommer til opbevaring, at jag vet var tingene är. Den här är inte engang färdig, men förhoppningsvis blir det snart. All right, här är själva matsalen. Köksbord, väger typ 500 kilo, behövde en 6 man för att få in det, men det var snyggt. Och så stolarna direkt importerade från Danmark, så vi vill ju ha liksom skandinavisk touch på allting. Och sen är det den här vinkällan, eller vad vi ska kalla det, som jag tycker är riktigt nice. Med viner, en del faktiskt från olika ställen vi har varit besökt, vingårdar. Så det är lite roligt. All right, en annan del som vi gillar väldigt mycket i vårt hus är de här gigantiska dörrarna som man kan slida upp allting. Och så har vi ju rakt ut i poolen och baksidan. Så sommaren är det riktigt nice att kunna hänga här och göra det till ett extra vardagsrum. Och här har vi lite mer leksaker, eller vad man ska kalla det. En hemmasimulator där jag kan träna. Jag använder inte jätteofta, det ska jag erkänna. Men ändå kul att ha en simulator. Den man använder mycket under covid-åren. Nu inte lika mycket. All right, så här är en liten vad ska man säga, prishörna, racinghörna som jag har i huset. Fortfarande under konstruktion ska jag säga. Men den har lite roliga saker. Så om vi börjar med den här. Det här är alltså första vinsten jag tog i Detroit. Och då har IndyCar en tradition där de ger vinnaren den aktuella den målflaggan som användes när du vann ditt första race. Sen är det lite rolig tavla som jag har. Sen om vi går vidare här då, så har vi dels den här som är den finaste i samlingen. En så kallad Baby Borg. Och det är den här gigantiska Borg Warner Trophy där allas ansikten som vinner blir påmonterade. De har börjat med att man får en egen version av det, en Baby Borg som man får med hem då. Så den står väldigt fint här. Bredvid den så är det, man vinner ju, när man vinner Indy 500 ska man ju dricka mjölk. Så det här var den mjölken jag drack ur den här flaskan då, när jag vann Indy 500.
otvättad. Den är liksom fortfarande mjölk på. Hjälmen från Indy 500-vinsten med mjölkstänk på fortfarande. Och sen den här är också lite rolig. Så det här är alltså en tegelsten från Indianapolis Motor Speedway. Så banan var ju först uppbyggd med tegelstenar. Och det här är en originalsten från banan som jag fick i present av någon fan. Och på tal om priser, det här är kanske det coolaste priset jag fått. En Corvette Z06 som då var säkerhetsbilen när jag vann med Indy 500. Så när man vinner Indy 500 så får man den bilen som de körde med som safety car det racet. Och det var den här Corvetten. Och sen gillar jag ju såklart registreringsskylten som jag specialgjorde lite. Den blev rätt så kul. Så en riktigt cool bil som är kul att ha i garaget och kul att köra. Ja, den är bara cool helt enkelt. Ett monster till bil. Så det är ett bra pris.